Hej allesammans och välkomna till en ny video. Idag ska vi prata om smink under 100 kronor. Och vi ska fokusera på sminkmärket Essence. Och jag har ju gjort massor utav videor om Essence tidigare. Och det är verkligen ett av mina absoluta favoritbudgetmärken. Och Essence är verkligen billigt på riktigt. Alltså många av de här produkterna kostar typ 15-20 spänn. En del kostar upp mot 100 lappen, men ni fattar hela grejen. Och jag tänkte att vi skulle göra ett full face. Jag har testat någon av de här sakerna tidigare, bland annat hade jag ingen ny bronzer och jag hade ingen ny foundation. Dock har de gjort om foundationflaskan sedan jag testade den sist, så kanske har de också gjort om formulan, det vet jag inte. Hur som helst så tänker jag att vi ska hoppa in i den här videon där vi testar ett full face med Essence. Och varför gör vi det här precis nu? Ni vet att jag brukar handla Essence på Lyko. Och det är där de har varit exklusiva tills väldigt, väldigt nyligen. Jag kommer länka till Lyko här nedanför också. Det går jättebra att handla därifrån, inga konstigheter. Men jag såg att Åhléns Outlet hade fått in Essence också nu. Jag vet inte om det är tillfälligt eller om de ska fortsätta ha det. Men de har typ mer eller mindre hela Essence sortiment hos sig. Vilket jag tycker är jättekul. Det är alltid bara bra med konkurrens när det kommer till smink och skönhet. Eller all typ av försäljning egentligen. Det gör att de tvingas vara bättre på det de gör och de, du vet, är mer konkurrenskraftiga liksom. Hur som helst, I am excited. Så låt oss bara, jag ska bara ta mina små klipp här och sätta tillbaka dem här. Och jag ber om ursäkt om ni hör fläkten. Jag kan inte, alltså det är 30 grader varmt ute när jag spelar in det här. Jag kan inte ha fläkten på. Så jag hoppas att ni inte stör er på den alldeles för mycket. Men annars så svettas jag liksom bort sminket innan vi ens är igång. Nu kör vi! Okej, det första vi ska testa är det här. Det här är Essence Brow Styling Soap Set. Och det är alltså en bryntvål helt enkelt. Jag vet inte vad jag ska säga. Och det står att den är transparent och det är med en liten brush och mirror. Och det är verkligen en liten brush och en liten mirror for sure. Så jävla gullig alltså. Shit, och så är det en liten, ja, det är en liten plast flörp här över. Och gud, den där fläkten är ljuvlig hörni. Det står att man ska, vad ska man säga, slightly damp the brush innan man liksom går ner i tvålen. Så jag tar bara setting sprayen som vi sen ska testa. Det här är en ny setting spray för övrigt, tror jag, från dem. Jag gör så här. Jag sprutar en gång i själva tvålen. Vanligtvis ska man använda vatten då, men vad fan. Setting spray har väl en stor andel vatten, tänker jag. Okej. Jag är ju inte världens biggest fan utav tvål alltså i brynen. Jag föredrar ett vax och den här lilla penseln, vad ska jag göra med den här? Ja. Men gud, den går ju liksom inte att manövrera över huvudtaget. Alltså som noll chisel. Jag tog inte jag fram någon annan brynpensel, så jag ska fan i mig klara igenom det här, ska ni veta. Hur ser jag gnuggor? Oj, vad äckligt. Alltså nej, jag tycker att det här med brow soap alltså, det är för roligt. Jag gör ingenting för mina bryn. Jag visste det. Men jag vet liksom inte, alltså det finns en del brynprodukter som jag tycker väldigt mycket om, såna här soap brows. Typ Makeup Mecca så har jag använt jättemycket, den är jättebra. Alltså en vanlig bara hårdtvål funkar också liksom. Men jag föredrar ett vax, det här är liksom alldeles för mycket jobb för vad det är. Det har jag alltid tänkt med brow soaps. Nyckeln då till att få lyckade brow soaps, bryn, whatever, det är att lägga i på hela brynen. Låta den sitta lite grann, jag kommer vända mig här mot fläkten. Åh, så skönt. Och innan jag liksom trycker dem på plats så ska jag låta dem bli klibbiga och klabbiga. Det är liksom nyckeln. Så låt mig bara torka dem lite grann innan vi trycker dem på plats, så ska vi se om det här bryn tvålen är någonting att ha. Okej, jag har suttit här med fläkten upptryckt i mitt face. Jag tar bara baksidan av en pensel nu och trycker liksom. Ja, kanske att det här kommer funka. Jag får nog använda en. Precis när jag startade klippet så ringde min far. Men jag gjorde det där, det blev riktigt bra. Okej, jag tar bara, alltså det är bara, alltså att det är någonting hårt, det kan man sidan av en pensel, whatever. Och sen så då trycker jag upp de här mot min hud. Det som är dåligt med såna här brow soaps, eller vad man ska säga, man kan också göra med fingret så här. Det är att om jag nu börjar svettas massor, eller, och vilket jag onekligen gör, jag kommer också använda den här, den är lite äcklig nu tyvärr, jag hade inte tänkt använda den så jag rengjorde den inte specifikt för den här videon. Jag vet inte om ni ser, men det är alltså en liten, ja, det är en borste helt enkelt. Jag bara borstar dem lite grann. Det jobbiga är bara att då kommer soapen liksom att lösa upp sig, så det här är ju inget alternativ om ni typ ska bada eller är väldigt svettiga och ingenting.
Jag ser också till att allt försvinner från huden runt omkring. Annars kommer foundationen att sitta svinfult. Men fina brynen då, måste jag säga. Nu är ju nyckeln då att se om de sitter kvar liksom. Det får vi se, helt ok än så länge. Som sagt, det här är ju väldigt, väldigt billigt. Och sen har jag en Essence Micro Precise Eyebrow Pencil. Och den här är vattenfast, står det. Och den är i färgen black brown, vilket egentligen är lite mörkt för mig nu när jag är så ljushårig. Men den är så himla tunn, ser ni vad tunn den är? Shit. Så jag tänker bara att jag fyller i lite, lite grann på mina mest så här, vad ska man säga. Alltså jag har lite sparse areas på, precis uppe i den här archen, eller vad man ska säga. Där är de inte lika täta som mina andra delar av bryn. Gud vilken krämig och fin, hörni. Måste ha en liten spegel. Ser ju ingenting. Jättekrämig och fin pensel. Pensel, borste, ja, ni hör ju. Sommar, hörni. Jättefin och härlig penna. Vad det jag skulle säga. Very exciting, okej. Brynen börjar ju i alla fall bra. Inte extraordinary, men bra. Okej, som tur är så är jag nervös alltid att jag ska göra något fel med kameran. Och därför dubbelkollar jag väldigt mycket. Och det hade jag gjort idag. Och jag pratade precis om nästa produkt. Jag tror att jag precis hade pratat klart om ögonbrynspennan när jag gjorde förra klippet. Jag hoppas att det där är, Lord have mercy. Men jag pratar om den här en sekund och har redan smetat på den. Men jag gör det givetvis en gång till. Det här är alltså deras Hello Good Stuff 48 Hours Intense Hydrogel. Och det här är alltså en återfuktande dagkräm. Och det tog lite tid för mig att inse om det verkligen är det, för det står nämligen Intense 48 Hour Hydration med aloe vera och hyaluron. Skin looks fresh and refined, can be used alone or under makeup. Och när jag skulle liksom, innan jag liksom körde den här videon eller så, så var jag så här: är det här en primer, är det här en foundation? Är det här en primer, är det här en dagkräm? Och jag kan säga det att den här känns så sjukt trevlig på huden. Det här blir då alltså, jag vet inte om det kommer spela någon roll, men det här blir alltså lager nummer två eftersom jag precis gjorde det här steget. Men det är en gelbaserad, det är absolut inget fett eller flott i den här på något vis, utan det är en gelbaserad återfuktande kräm och den är ljuvlig. Huden blir lite så härligt klibbig, ni vet. Det kanske försvinner efter en stund, det vet inte jag, men som verkligen gör, ni vet, att smink och sånt suger fast sig, eller vad man ska säga. Och jag kan säga, den har lite lite doft, men ingredienslistan ser jättefin ut. De första ingredienserna är vatten, som är i de flesta produkterna. Glycerin, aloe vera leaf water, niacinamid, som är top notch. Och sen är det, du vet, så här typiska, du vet, lite andra glyceroler och lite sånt. Och det är bara de sista ingredienserna som jag tycker känns lite, ni vet, chicky chicky. Och det är parfymen då i tredje sista, jag kan inte ens uttala det. Och limoninunni, som också kan vara lite av irritation, men oftast inte. Utan det är om man har en tydlig känslighet mot det. Och den känns både klibbig och skön och bra. Och jag gillar verkligen förpackningen. Och jag var typ lite osäker på det här. För övrigt så står det också att den har no microplastics, particles, mineral oils, parabener, silikoner eller PEGs. Eller PEGs. Och som sagt, jag älskar Essence. Jag tycker jättemycket att deras hudvård också är jättebra. Speciellt under eller i kombination med andra makeupprodukter. Och min hud ser ju onekligen superfräsch och plumpad ut liksom. Så jag tror verkligen att jag gillar den här. Och jag var också osäker då på, är det här en primer, är det någonting? Men jag tog i alla fall fram den här. Den är då inte ny. Jag har använt den förut. Jag har faktiskt använt en hel flaska sen här förut. Det här är Essence Fix och Last Makeup Gripping Jelly Primer. Men jag bestämde mig också för att jag inte behöver ha den idag. För den här ger en superfin, alltså inte superklibbig yta. Jag vet inte om ni ser, men ändå lite klibbig klobb. Och jag känner typ att den här blir lite överflödig. Men den här är superbra. Ni vet att min absoluta favoritprimer är ju Milk Makeups Hydra Grip. Och det är en kladdig gelig primer som suger åt sig makeupen. Och jag tycker nog att den här spontana tanken är att den här kommer suga åt sig sminket alldeles utmärkt. Så jag behöver inte ha primern. Men vill ni ha en bra superbillig primer, den här kostar kanske typ 35 spänn, jag vet inte. Så är den här super superbra. Just so you know. Nu då så pratade jag också lite grann om, och det var då här jag märkte att någonting var fel med kameran. Men det här är alltså Essence Stay All Day 16 Hour Long Lasting Foundation. Den är transfer och waterproof. Och jag har använt den här tidigare, jag har testat den här tidigare, men förpackningen har sett annorlunda ut. Och nu så står det också typ så här new, och nu står det då, den har inga silikoner, oljor eller mikroplastic particles. Och jag vet inte om det betyder att de har ändrat formula mycket, eller om de bara börjar advertisa för
för det. Men den här ska vi alltså definitivt lägga på ansiktet. Och vi ska göra det alldeles strax. Vi ska prata om den lite mer såklart. Jag har den för övrigt i färgen 08 Soft Vanilla. Men det här är... Nu slängde jag den rakt i papperskorgen. Snyggt. Det här är en svamp ifrån Essence. Som jag inte har testat förut. Oop. Det står bara att den heter Essence Makeup och Baking Sponge. Och den är, vad ska man säga, inte speciellt kompakt. Jag ska gå och blöta den här då alldeles strax. Men den är inte speciellt kompakt, den är väldigt mjuk och skön. Jag hoppas att den blir mycket, mycket större när jag går och blöter den. Så ska vi se hur den funkar tillsammans med foundationen. But I am very excited. Gud, jag ser fresh ut alltså bara med bryn och en härlig kräm på ansiktet alltså. Tju! Jag går och blöter den här så får vi se hur foundationen och så sitter. I'm back with the sponge. I'm backing in. Okej. Den är jättemjuk och härlig. Dock känns den, ni vet, så här lite silikonig, eller vad man ska säga, i tyget. Ni som har testat många beauty blenders eller sminksvampar av dess olika slag vet kanske skillnad att den här känns lite plastig. Det brukar tyvärr betyda, och nu gissar jag bara högt och lågt, att ganska mycket produkt kommer att sjunka in i den här. Men den känns väldigt bra, den är väldigt mjuk och väldigt så här, gillar formen och storleken och så. Så vi ska se, men vi ska alltså dyka in då i den här lilla parfymen, tänkte jag säga. Gud, det går bra nu hörni, det är värme nu som har helt slagit slag på mig. Det står i alla fall high coverage, hög täckning, silky lightweight makeup. Alltså att den ska vara lite lätt och lite silky. Och som har en flawless och matt complexion som håller hela dagen. Och den ska vara vattenfast. Och det är ju livet så här nu då. På... Oj, jag tog nog alldeles för mycket. Okej, jag tar bort hälften på min hand. Jag är så jävla inne, ni vet, i fulltäckningsgrejen. Men gud, kolla vad mycket jag tog bort. Vilket jävla slöseri. Men jag är så jävla inne i hela fulltäckningsgrejen. Trots att jag inte ens gillar det längre, typ. Jag är i min natural makeup era nu. Okej. Svampen, om ni ser direkt. Man ser skillnaden på en svamp som suger in mycket. Men kom igen. Och som inte gör det. Men kolla direkt hur mycket den suger in. Alltså jag svär att hälften av det jag precis hade på ansiktet är inne i svampen. Och en del svampar, den här färgen var förut en väldigt bra färgmatch på mig. En del svampar, vad ska man säga, är jättebra om man kan leva med det. Men har man då en 600 kronors foundation och använder en sån här svamp, då kommer ju hälften av produkten ligga i svampen jämt. Kanske inte det man vill. Jag skulle säga att det här är en perfekt färgmatch för mig. Jag är faktiskt lite solbränd, trots att jag gör allt för att inte bli solbränd. Så jag är lite rödflammig i huden liksom. Och utöver det så tycker jag att den är en väldigt bra färgmatch. Kolla liksom. Ah, som sagt, man är ju lite ojämnt flammig så här på sommaren, eller jag i alla fall. Men det var en bra färgmatch. I like it. Och jag behöver ju verkligen vattenfast så här års alltså. Vet du, jag är så svettig. Jag gillar svampen faktiskt mycket, måste jag säga. Jag måste dock ta bort det här som jag har kladdat på min hand. Annars kommer jag att smeta överallt. Snälla, vad trodde du där? 600 pumpar va? Jag behöver också, jag vet inte vad alla mina prylar har tagit vägen. Jag har... liksom alltid speglar och sånt här. De är allihopa på vift. Ska jag använda den här lilla spegeln då? Resten av den här videon. Ja, han är ju matt i alla fall. Och min hud, även så här på såna, fixar kanske inte riktigt en matta om jag ska vara ärlig. Men den är inte ful. Absolut inte. Den är faktiskt väldigt fin. Men den är definitivt fulltäckande och den är definitivt matt. Jag är ändå glad att jag tog en hel del. För om jag inte gör det, den här kommer liksom inte gå att köra ut på huden när den är så himla matt liksom. Så det är ju svårt att sprida ut den, utan den hamnar liksom som ett lager. Ser ni vilken bra färgmatch det här är på mig? Löjligt bra faktiskt, om jag får säga det själv. Okej, jag vet inte vad jag håller på med. Det är värmen. Vi skyller på den hörni. Men är den inte jättefin eller? Ska bli spännande att se hur den här torkar ner. Alltså jag har ju testat den här innan och jag vet att jag har tyckt om den. Alltså så. Men jag vet inte riktigt. Alltså jag har inte använt den på väldigt länge. Så jag kan inte säga exakt vad jag har tyckt innan.
skulle kanske ha tittat på en tidigare recension. Men ofta så betyder det så här, jag har väldigt, väldigt bra koll på produkter. Jag skulle säga att det är som ett öppet register. Men ofta så är det ju saker som sticker ut, alltså de är dåliga eller bra, som jag kommer ihåg mest. Produkter som jag inte kommer ihåg så mycket, det handlar oftast om att det är ingenting speciellt, men det är inte heller någonting dåligt. Förstår ni? Det blir som lite så här mellan mjölkish liksom. Jag ska bara ta en liten pensel här bara precis i min... Jag kommer inte riktigt åt, känner jag med svampen i min... Lilla näs, contour. Nej men så, så jag skulle definitivt säga att den här är superfin. Eller det tycker jag verkligen. Lite här där jag är rätt torr över läppen, så är den lite ful, men ändå fin alltså. I like it. Som sagt, typ, alltså jag måste typ nästan googla. Den här kostar inte många kronor. Okej, så på Lyko kostar den här liksom 50 spänn. 50 kronor, 50, eller snarare faktiskt 49 kronor, 49. Och löjligt fin för den prislappen. Kanske den finaste basen jag har testat i den prisklassen faktiskt. Om jag får säga så själv. Här är en concealer som också är helt ny för mig. Den heter Essence The Multitask. Multitask Concealer Erase Cover Care. Och det står att den gör massa saker. Den här känns som att den här kommer vara för mörk. Den heter i alla fall Warm Honey. Och den här, jag hatar den här typen av applikator alltså. Men, jag ska testa för er skull. Nu kommer det upp jättemycket igen. Ja, den är ju alldeles för mörk. Så jag kan inte ha den här någon annanstans än här precis under ögonen. Där måste täcka lite såna, eller måste. Där jag vill täcka lite såna här mörka ögon. Den här hade jag typ kunnat kontora med, känns det som. Ja, när jag är som allra, i alla fall allra ljusast, vilket jag absolut inte är nu. Jag har ju varit utomlands som ni vet i Jordanien och så jag har faktiskt ganska mycket färg. Då skulle jag kunna använda den här som bronzer, tror jag. Så ljus är jag vanligtvis. Åh, jag ser ut som att jag har mörka ringar under ögonen nu. Jag måste stressdricka lite vatten när jag ser sådana där saker. What? Vad händer? Den här foundationen är inte snygg på min överläpp alltså. Shit, jag som inte skulle ha så mycket ögonskugga idag, eller ingen alls faktiskt. Jag ska berätta snart hur den situationen ser ut. Jag kan ju hoppas att pudret ljusar upp lite, och om jag känner det pudret rätt så kommer den att göra det. Jag kan ärligt talat inte... Concealern bländar ut fin och den känns bra. Den ser fin ut, men det är jättesvårt att säga vad man tycker om en concealer när det är fel färg. Så, it is what it is. Hatar förpackningen ändå, så jag antar att det kanske inte kommer bli en favo. Pudret är inte heller något nytt för mig. Men Essence har liksom inte... Oj förlåt, jag har inte stängt av ljudet igen. Jag kan ju trycka på större. Det här är ju varannan video. Bara oj oj, poppis, woo. Det är bara tråkiga jobbmail. Eller sms i det här fallet, jag kan inte tänka mig någonting annat. Det här är ju då inte egentligen någonting nytt. Eller ja, förpackningen är ny, men ni förstår. Och det är för att Essence har liksom inte släppt några nya puder. Det här är Essence All About Matte Fixing Compact Powder. Och det är ett bra puder, speciellt om du är om du vill vara riktigt matt. Ja, och då, den här ljusar upp lite grann, bra. Och eftersom jag nu inte ska ha någon ögonskugga direkt idag, som sagt, jag kommer till det strax, så lägger jag runt hela ögat, och eftersom den här basen också är så himla matt, så behöver jag inte sätta så himla mycket, men jag litar ju då inte på den här concealern för 2 sekunder. Den här basen dock, kan jag säga, it's not going anywhere. Men som ni ser, den där ljusar upp så pass mycket på mig att det liksom ser ok ut igen, tror jag. What do you think? Ja, men det här pudret är bra. Speciellt om ni vill ha ett billigt touch-up puder, typ i en handväska eller så, du vet, eller så här reseväskan eller whatever, som verkligen mattar ner ordentligt, då är det faktiskt riktigt bra. Det är framförallt uppe på min överläpp som sminket inte ser jättefint ut, resten av ansiktet snatched. Jag har ju då lite vad har jag, lite bronzer. Det här är en av mina mest använda, just den här är ny nu då. Det här är en av mina mest använda produkter genom tiderna faktiskt. Det här är Sun Club bronzer ifrån Essence. Och det är en helt fantastisk bronzer. Den är lystergivande, fin, perfekt. Det här är den mörkare av de två. Ni tänker då, det här är den mörkare, ni ser ju, ni hör ju, det är ju galet. Men it is what it is. Och därför så beställde jag den i en nyare färg, eller i den mörkare färgen. Eftersom jag vanligtvis aldrig får någon solbränna.
Men jag har ju som sagt, i februari var vi i Thailand. Så jag hade redan fått lite pigment där. Och sen så nu då när jag har varit i Jordanien en vecka, så har det liksom, det i kombination med att jag har varit ute i trädgården och så mycket i det nya huset, så ja, ni förstår ju, jag har mycket, jag brukar aldrig ändra nästan hudton på somrarna. Alltså foundation ton liksom. Jag vill inte ändra hudton, men ni förstår vad jag menar. Den har blivit lite mörkare min complexion, så jag behövde en mörkare bronsen faktiskt. Och den här är, åh, magnifik. Och den här var ändå var lite mörk för mig, jag kanske skulle ha tagit en ljusare. Jag vet inte ens vad jag gör längre. Men oavsett så är den här magnifik. Den är enorm för det första. Den är liksom, hur många gram ska inte det stå? 15 gram bronzer. Lystrig, absolut inga glitterkorn. Absolut ingen, ni vet, inga glitterkorn, inga skimmerkorn, inget sånt. Bara ren och skär lyster. Och den är så jävla fin. Älskar. Och den har varit med, jag vet inte hur många årsfavoriter, om jag bara får välja en månadsfavorit, you name it. Det här är liksom, this is it alltså. Jag älskar denna bronzer. Undertonen var inte perfekt för mig i den lite mörkare scen nu, but it's fine, jag går över lite med kvampen. Super dunder, trevlig faktiskt. Eftersom jag idag inte heller vill ha någon jag vill inte ha något rouge, för jag tänkte, som sagt, ni kommer få se versionen sen, vi snackar eyeliner, vi pratar rött läppstift och så. Så vill jag inte ha något rouge, men däremot så tog jag en highlighter som är lite mer rosa tonig. Så jag tänker köra den liksom lite mer, vad ska man säga, alltså först på highlightställan såklart, men också dra ner lite på kinden. Oj vad fin. Helvete, den här heter Gimme Glow Luminous Highlighter. Så jag är lite snällare än vanligt med highlighter, men jag drar ut den lite längre på kinden. De här nya penslarna för övrigt från Gloss Gods är dödliga hörni, om ni vill ha nya penslar. Alltså nu blir det inte så mycket ögonskugga idag, men du vet, de har släppt ögonskuggspenslar också. Det är allt jag vill ha i ögonskuggspenslar. Jag kan inte, ja, jag kan inte beskriva med ord. Men kolla den här. Oj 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 vad fin. Oj oj oj. Oj oj oj. Oj oj oj. Jag känner mig som en sån här, ni vet, rumpnisse. Vad heter de då? Inte rumpnisse. Vad heter det? Ni vet i, åh, oh, nu får jag sån här, du vet, brain freeze. Ni vet i Ronja Rövardotter. Du, vad heter det? Ah, ja, jag är säker på att ni berättar det för mig i kommentarsfältet. Vi ska då köra den här settingsprayen lite, som ni kanske ser nu fläkten här, men den är ganska hård. Det är ganska mycket. Och jag som precis har tagit tiden att locka håret. Det här är i alla fall då Fix och Last Makeup Fixing Spray 18 timmar, så den här inte jag testat. Men jävlar vad sminket ska hålla hörni. Det här är i alla fall Instant Matte Effect, och den här är waterproof, den är helt fri från oljor och alkohol. Jag undrar då vad det gör i den här som gör att det blir vattenfast. Det kan inte jag svara på, för att i regel i setting sprays, det som får sminket att verkligen hålla är ju alkoholen som klistrar fast emot huden liksom. Eller lägger sig som ett skydd liksom. Och den har vatten såklart som första ingrediens. Glycerin, det är ju klibbigt, återfuktande, få saker att fästa. Glykol, det kan ju vara det då ju. Bark extract någonting. Cucumber fruit extract. Lite mer någonting glykol som jag inte kan uttala. Spännande. Sista ingrediensen är parfym, och den doftar inte speciellt mycket parfym. Så det, ja, vi får se. Ändå ljuvligt. Alltså jag älskar också storleken på såna här settingsprayflaskor, för att är den här bra så kan jag alltid ha den här typen i min handväska, eller när man är iväg, eller som nu på sommar, du vet, när man är iväg och far mycket och så. 50 mil ändå. Very nice. Vi har ju då lite grejer såklart i ögonen och läpparna. Jag tänker faktiskt att jag börjar med läpparna där, vet ni. Känner mig lite wild and crazy. Jag har faktiskt tänkt att vi ska, alltså egentligen, så jag vet inte om det här matta liquid lipsticket kommer vara svinfint på mig, men jag tänker testa. Men jag har en läpppenna under, det här är deras 8 hour matte comfort lip penna. Och det här är en sån här gelbaserad läpppenna, ni vet. Och har ni hängt där ett tag så vet ni att Essence trä, alltså sån här, oh jag har till och med en här trä som jag använder mycket, jajamän, nej det var Luminous, shit. Ja, jag har fler här, men de ser ut typ så här i trä, kostar typ 15 spänn. Det är några av de bästa, om inte ärligt talat, fuck prislappen alltså, något av det bästa på marknaden. Så vill ni ha bra, framförallt nude-läpppennor, så är Essence träpennor ljuvliga. Men jag ville testa något nytt, och det här är då en, återigen en waterproof. Nu har jag ju ingen spegel, vad har hänt med mina speglar? Nu har mina vänner varit här på partaj och inte lagt tillbaka sakerna hörni. Nu kör vi lite läpparna i alla fall.
okej. Superkrämig, superenkel att jobba med. Superfin, superfin färg. Mycket bra. Nu ska jag ta en rak eller en platt pensel, alltså en styv, lite så här mindre pensel. Och sen så går jag alltid så här, ni ska se. Jag behöver inte beskriva, jag visar. Jag spänner ut läpparna först, det är viktigt. Och där ser man ju verkligen hur torr jag är på överläppen av den här foundationen. Och varför gör jag då så här? Jo, för att vi allihopa, oavsett ålder, och det blir givetvis mer ju äldre vi blir, så har man ju linjer liksom i läpparna. Och jag har ganska gamla läppar, eller man ska säga, för att jag har haft så mycket problem med mina eksem. Du vet, jag har, när jag var yngre, gått på massa kortisonkur och sånt. Så att jag har väldigt åldermässigt väldigt gamla läppar. De är väldigt torra, de är väldigt slitna, framförallt av alla dessa liksom... ja, som sagt, kortison och så. Så jag behöver alltid, för annars så flyter liksom saker ut ifrån läpparna. Och om du gör det här så lägger du liksom produkt i de fina linjerna redan, så att det inte åker ut. Och det är viktigt att man använder en torr eller en vaxig produkt. Eller i det här fallet då en krämig produkt som torkar. Och den här, konsistensmässigt, ljuvlig. Den är inte direkt kladdig. Jag är helt övertygad om att man kan använda den här på egen hand eller med ett gloss över bara. Men för sakens skull då så ska vi använda ett liquid lipstick. Och det här är då en classic red. Jag tycker inte att det här ser ut som en classic red i förpackningen nu när jag har den hemma hos mig. Men jag hoppas det, för att jag älskar ju ett rött läppstift alltså. Och jag har verkligen kommit in i min färgade läppar era alltså. Jag tycker det är så jävla snyggt. Så ska vi se då hur de här liquid lipsticken, de heter som sagt 8 hour matte liquid lipstick. Okej, jättefin röd när den kom ut ur förpackningen. Det här är en klassisk röd. Den drar definitivt mer åt rosa än rött, speciellt på mig. Det betyder ju då att den har ganska mycket blått i sig. Så om du inte gillar ett blåtonat rött läppstift så kommer du inte gilla den här. Men ett blåtonat rött läppstift är ju precis vad den heter. En classic red. Tips med liquid lipstick nu då. Försök att inte ta ihop läpparna för mycket under tiden som du torkar. Se till att du har fått överallt. Och lägg inte ett för tjockt lager. Om liquid lipsticket har ett för tjockt lager så kommer det bara att krumla liksom. Det kommer ramla av i bitar. Medan har du tunt lager så kommer det långsamt fejda under dagen. Åh, dödlig färg eller? Alltså, vad vita mina tänder ser ut med den här, ser ni? Det är ju fördelen då med ett blått läppstift, eller ett blått underton på den röda. Det får tänderna att se vita ut AF. Okej, jävlar vilken fin färg. Känns inte överdrivet torrt än, men jag låter den torka helt innan jag säger min last goodbye. Nu har jag fått lite på händerna, det ska jag torka av eftersom jag råhar vitt på mig idag. Snacka om att leva farligt. Älskar den här klänningen för övrigt. Det är små kameler, är du dromedarer på? I love that brush. Alltså Jesus, jag älskar röda läppstift. Det är verkligen, spelar ingen roll vad ni säger. Rött läppstift är snyggt på exakt alla i hela denna värld. Och det inkluderar givetvis mig själv. Det känns väldigt bra. Inget typ av transfer, ser ni? Ja, kanske super super lite eller? Jag vet inte om det är en illusion eller inte. Kanske eventuellt att jag fått en liten skugga här. Men i stort sett ingen transfer skulle jag säga. Wow! That is nice. Jag har inte ofta liquid lipstick på mig längre. Men en röd sexy läpp så här alltså. Okej. Givetvis så ska vi då använda min favoritgrej till röda läppar. Och det är en svart vinge. Det är så sexigt och det är så snyggt. Och Essence, jag vet redan. Det här är deras... vattenfasta eyeliner pen. Du ser ju, jag har fokuserat mycket på vattenfast här eftersom vi är i sommaren. Vattenfast är nice. Och jag har inte testat just den här, men jag har hört att den här är svinbra. Jag skulle vilja ha en puff på mitt finger. Du vet, vanans makt är så jävla stor. Det är klassisk makeupartist grej ju. Man alltid har en puff. Och det är även så när jag gör eyeliner. Inte alltid, men alla gillar olika typer av eyeliners. Den här är ganska styv, om man nu gillar det eller inte. Jag hörde själv hur det där lät. Men den är liksom inte så mycket böj i sig själva strået. Och det gillar ju en del, och en del gillar kanske mer som mig, när den är flexibel så att den följer med. Nu kan inte jag göra den här klassiska, ni vet, dutt, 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 färdig.
som jag kan göra en eyeliner på riktigt på 30 sekunder på båda ögonen. Det kan inte jag med den här för att den är mycket mycket hårdare. Det betyder inte att det är någonting dåligt. Det är egentligen bara vad man är van vid. Sen fyller jag då i längst ner så att det är svart hela vägen. Jag tycker att det är svårare att få en helt skarp eyeliner när den inte har någon böj. För den har liksom ingen flex liksom att göra, ni vet, de här swoopeli-swoopen som jag annars tycker om. Med det sagt så en vattenfast formula är i regel också lite svårare att få helt jämnt, just för att den kommer sitta så mycket mer. Men jag gör den andra sidan också såklart. Vet fan alltså, ändå. Ska den nu envisas med att vara så här styv, då måste jag säga att jag vill ju att den här lilla tippen, jag vet inte om ni ser någonting, oj då vill jag att den här tippen ska vara mycket mycket mindre än vad den är. Och det är den inte. Och därför blir den svår att jobba med. Är det här en ny favorit eyeliner? Absolut inte. Sitter den dock fint och är faktiskt vattentät, då kommer jag verkligen att gilla den och kommer absolut att använda den igen. Jag tycker att den är lite lite svår att jobba med och eyelinerna blir liksom lite lite klumpiga. Även om jag på riktigt tycker att jag är grym på eyeliner, så blir det liksom inte riktigt samma sak som en flexibel tip. Så det är verkligen för det inte. Alltså det är verkligen vad man föredrar såklart, vad det jag skulle säga. But it is what it is. Nu ska jag se om det blir någon färg på min flaska. Nej. Ja, kanske. Nu ska jag se. Nej, jag vet inte om ni ser. Ser ni hur lite? Kanske lite. Perhaps a little bit. Jag ska se vad som händer när det är blött. Nej. Kanske om jag hade gnuggat, men det gör man ju inte när man har läppstift på mig i alla fall. Så jag tycker att det är ett oskönt sätt att testa saker. Okej. Mascara då, inga hemligheter att mascarorna ifrån, jag ska bara se om jag kan få ut några i min låda här. Ingen hemlighet att mascarorna ifrån Essence, framförallt de här Lash Princess, är några av mina absoluta favoriter. Alltså punkt, de är så bra, jag vet inte hur många videor. Alltså om ni trycker på, gå in på min kanal, trycker på den här lilla söksgrejen och skriver Lash Princess, så kommer ni få kanske, vad har jag för många videor på min kanal, snart 1400. Ni kanske får upp 200 gånger det har jag använt den bara på min YouTube-kanal. Och jag älskar Essence Mascara. Men det här är en helt ny. Och den heter Lash Like a Boss Instant Volume och Length. Oh, den har den här typen av borste som jag gillar. Jag är ju big fan alltså utav, jag inser det mer och mer med åldern, att jag gillar mascara med hårstrån. Såna här, alltså inte silikonpluttar liksom. Och jag har ju nu precis fått en ny mascara, alltså mascara favorit, som jag nu sätter allt annat emot. Och svårt för er att se när jag har eyeliner, men wow. Alltså jag vet inte, jag vet verkligen inte hur Essence gör det alltså. De säljer sina produkter med så jävla hög kvalitet, men de är så jävla billiga alltså. Jag fattar ingenting. Det här är alltså, oj jag dreglar. Så fokuserar jag på mascaran. Det här är alltså ett lager med den här. Och jag ska inte ha fler lager för jag ska ha ett par lösögonfransar på mig. Men I'm excited alltså. Den här är bra alltså. Shit alltså, Essence. Det är lite hit och miss i den här, men den är, det är fan bra alltså. Jag ska också ploppa på med någonting. Jag har testat otroligt få fransar ifrån Essence. Men det här är alltså deras Light as a Feather 3D Faux Mink Lashes. Så det är alltså inte mink utan det är plast liksom, eller vad man ska säga. Och de ser super super fina ut. Så de här ska jag poppa på. Och det står att det är glue included, men jag använder alltid mitt gröna Duo franslim. Så att ni vet det. Jag ploppar på de här så ska vi se. Vill ni se hur de ser ut? Vi ska se. Så håller de bra nyss. Oj, nu åkte franslimmet åt helvete, men kolla vad fina. Okej, men jag poppar på de här så ska vi se hur det känns. Och där hör ni, så är jag färdig. Fransarna var
som ni ser är superfina. De var också super super enkla att sätta på. Det var liksom inga konstigheter överhuvudtaget. Svinfina verkligen. De hade en ganska tydlig glansig rand, eller man ska säga, längst ner. Men jag la bara lite eyeliner över det. Och så var det done. Och där har ni ett full face med Essence, eller så kallat smink under 100 kronor. Och superkul som sagt att få möjligheten att köpa det på flera ställen. Som sagt, Åhléns outlet har det nu då. Jag vet som sagt inte hur länge eller sådär som det kommer att finnas där, eller om det är permanent eller vad det nu är. Men annars kan ni handla det precis i vanlig ordning ifrån Lyko. Så, alltså jag är supertaggad. Ni har ju hört mina tankar. Jag ser verkligen fram emot att testa mycket av det här, mycket mycket mer. Det finns en del saker som jag tycker är mediokert. Jag tror att ni fick min bild ganska tydligt. Men jag är väldigt imponerad av liquid lipsticket. Det sitter jättefint och det känns inte ett dugg obekvämt. Och färgen är ju magnifik. Så jag måste säga att det här är verkligen en fullspäckad video med massor av mina nya favoriter, skulle jag gissa. Men jag har alltid älskat Essence och kommer säkerligen att göra fler videor i framtiden med märket. Hoppas att ni har gillat dagens video. Glöm inte bort att prenumerera om du inte redan gör det. Att lämna en tumme upp eller en kommentar gör också jättestor skillnad för mig och min YouTube-kanal. Och alltså jag hoppas att ni är med, som sagt, trots att det är sommar och jag vet att det är fint väder och vi har mycket för oss, så blir jag glad för all typ av engagemang som ni kan ge mig. Ha en jättefin dag nu, så syns vi igen förhoppningsvis i min nästa video.